Kära vänner, hjärtligt välkomna till vår balkongkonsert. Vi ger den här konserten för att bringa er glädje med en stund i den klassiska musikens tecken och uttrycka vårt stöd till alla som lider och till alla de som arbetar för allas vårt bästa. På sjukhus... Vad sa du? Ja, okej. Okay. Till alla de som arbetar för alla vårt bästa i sjukhus, i butiker, i bussar och alla er som arbetar på andra ställen och också alla som nu är isolerade i sina hem. Nu behöver ni ju inte för en gångs skull under den här konserten stänga av era telefoner. Men jag hoppas i varje fall att ni ska ha en glad stund med oss och lyssna på den musik som vi kan bjuda på. Och vilka är vi? Det är Jacques Radinson. Han är operasångare, tenor med internationell karriär. Och min hustru, Dorota Moring-Sharovetska, som bor i denna lägenhet. Hon är konsertpianist också med internationell karriär. Och så jag är konferencier. Och jag heter Tom Moring och som ni hör på min dialekt så kommer jag från Finland. Det som artisterna idag ska framföra, det är kända operaarior och pianomusik. Musiken kommer av Gershwin, Chopin och Piazzolla och Jacques Radinson kommer själv att presentera de arior som han sjunger. Ni är hjärtligt välkomna och nu välkommen Jacques. Ja, hallå! Ja, det hörs bättre nu, eller hur? Jag kommer att börja med Händel Lasha Tjopjanga. Varsågod. Lascia più pianga la cruda sorte e che sospiri la libertà e che sospiri pianga la cruda sorte e che sospiri la libertà. Thank you.
libertà. Tack så mycket! Tack så mycket! Varsågod, Tom presenterar Dorotta. Och så kommer Dorotta, min pianist också. Ja, Dorotta kommer att presentera sig efter det att hon har spelat det stycke som hon nu ska framföra, och det är Preludium av George Gershwin. Och George Gershwin har skrivit tre preludier i en serie, och det är det första preludiet som vi nu ska få höra. Varsågod, Dorotta. Sätter Jack Radinson, varsågod. Oh,
tackar! Och det blir mera! Yeah! Följande stycke av Dorota Sarovetska, det är ett stycke av en argentinsk kompositör som heter Astor Piazzolla. Det är ett stycke som ursprungligen har gjorts för en större orkester med bandoneon och det ena och det andra. Men det är nu arrangerat för solopiano av Mehmet Okonzar. Dorota, varsågod, Liber Tango. Thank you.
Wow! Det tror jag aldrig. Ja, men tack! Wow! Tack så mycket! Och det som ni hörde var naturligtvis Nessun Dorma av Giacomo Puccini ur operan Turandot. Ja, det glömde jag säga. Ja, det glömde du att säga. Jag såg det, tror jag. Nej, det gjorde du inte, men nu sa jag det. Det där, men det vet ni ju ändå alla, så att det var väl ingen nyhet för någon. Och följande som vi ska höra, det är en etyd i C-moll nummer 12 av Frédéric Chopin. Det är den så kallade revolutionsetyden. Och Dorota har ju sina rötter i Polen, så det betyder att hon spelar nu sin för länge sedan avlidna men fortfarande väldigt levande landsmansmusik. Chopin, etyd i C-moll nummer 12. Varsågod, Dorota. Acceso, chiudi dentro a me
la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò, paesi che io lo so, veduto e vissuto con te, adesso vivrò con te. Titta, aha. Det har vi inte räknat med. Tusen tack. Nu kommer Dorotta. Vänta. Och det som Jack här sjöng, det var naturligtvis Conte Partirò av Andrea Bocelli. Och det visste ni ju från förut. Men Jack Radinsons version är alldeles speciell, eller hur? Dorotta spelar nu sitt sista stycke. Det är en annan av Piazzolla, Astor Piazzolla. Stycket heter 1960. Det är ur en tangosvit av Astor Piazzolla. Varsågod, Dorotta. Thank you.
Dorota. Caruso! Qui dove il mare non si cade, e dove tira forte il vento, sulle vecchie terrazze, davanti al colpo di sorriento. Non ho braccio una ragazza, dopo che aveva il pianto, poi si spegne la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una catena ormai che sono in sempre triste. Ma era un sole nell'altare con la bianca schia di un pelicano. Sentendo la bella musica si alza da piano forte, ma quando vide la luce di luna gli sempre più dolce anche la morte. Guardi noi ragazza, voglio che vedi come il mare, poi la riprese uscire una lacrima e lui credete di affacciare. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una catena ormai che suona sempre di te. Okej. Okay. Men du ska säga först att det här var Lucio Dalla, Caruso. Ja, det var ju Caruso, eller hur va? Känner du till den här låten? Lucio Dalla. Jag gjorde mitt bästa. Jag vet inte. Okej, okay. Nu presenterar Dorota, varsågod. Ja, vi har ett extra stycke eller två. Panis Angelicus kommer väl som det första. Och det där, och sen får vi se om ni är entusiastiska, kanske ni hittar på ännu ett. Här medan Jacques letar efter noter och annat, så kan jag ju påpeka att det finns väldigt många artister ute i världen just nu som inte har möjlighet att ge sina konserter normalt och som ändå vill glädja sin publik och som ändå vill ge er alla del av sin konst. Så följ med dem på YouTube, på olika andra kanaler, virtuella och hoppeligen någon gång också så här direkt på ett tryggt avstånd. Och det där, och njut av konst och musik också under dessa lite speciella tider. Det är någonting som vi här
vill önska er alla med den här lilla konserten. Tack så mycket. Och då kommer vi tillbaka till den lite lugnare stämningen. Varsågod, Dorota. Dorota, kan du komma, vännen? Dorota. Kom då, och så ska du, och så stannar ni här. Ja! Är ni nöjda? Så mycket! Det sista stycket var Panis Angelicus av César Franke. Det är en väldigt, väldigt gammal text skriven av Thomas av Aquino, heliga Thomas av Aquino. Och det där, och den framfördes här då av Jacques Radinson och Dorota Moring, kära Vetska. Tack så mycket! Yeah.
Mjölken är god fortsättning på kvällen. Vi vill inte förlänga det här allt för länge. Det finns små barn som ska få sova och vi får lite oljud. Jag tänkte bara att vi kan sjunga något tillsammans. Ja. Ska vi? Ja. Nicka lalla. Du vet liksom, jag kan sjunga på svenska också, men nu är det här italienska. Ja, och vi gör det på det italienska. Och ni kommer att känna igen det här melodin. Och så får ni lalla med mig. Alltså, ja. Ursäkta mig, ni sjunger och inte lalla. Det är verkligen. Ja, okej, sjunga med mig. Ja, nu kör vi. Vi behöver bara lite så här. Sulla faccia di blu. Poi all'improvviso venivo dal vento rapito. E incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare. Come on! Come on! Jag ska säga bara två ord. Eller tre, fyra. Och jag trodde aldrig att det skulle vara så här. Jag anade att ni skulle
uppskatta det. Men det här är ju någonting som jag tror i Stockholm har inte sett något liknande, tror jag. Jag vet inte. Jag är ju 25 år gammal, så jag minns inte. Nej, nej, jag är 60 år gammal. Men tack så mycket. Utan är på riktigt alltså. Utan är, det där skulle inte vara möjligt. Alltså, det var ni som gav oss alltså stödet för att vi kunde genomföra. Så det här har vi gjort tillsammans. I love you. My name is Jack Radisson and... Dorota, tack så mycket, mina underbara grannar. Tusen tack! Och med den blå, det pintade blå av Domenico Modugno avslutar vi den här lilla föreställningen. Men vi hoppas att ni fortsätter att dansa.